Malmös härförare, Händemark målgarant när det gäller Brock Little. Och dessutom Marcus Nilsson då poängliga vinnaren. Jag tittar vad stapeln drar iväg. Vinsten, årets forward, Marcus Nilsson. Marcus Nilsson vann seriens poängliga i stor stil, mycket tack vare sin eminenta förmåga att sätta sina lagkamrater i ypperliga mållägen. Flera gånger var passningarna nästan för smarta. Det blev också personligt rekord för Nilsson med dussinet fullt i målprotokollet. Får du bryta in eller? Ja, chefen, jag jobbar inte. Du, jag har ett litet... Du blev utsatt till SHL:s bästa forward på SHL Awards. Grattis! Oj, tack, tack. Tack, tack, tack. Då måste man ju alltid ställa frågan. Hur känns det? Nej, men såklart känns jättebra. Det var väl ingenting man har trott innan den här säsongen. Så såklart jättekul. Men med tanke på säsongen har gått, kanske inte helt överraskande ändå. Nej, men såklart det är många bra spelare forwards i den här ligan. Så det är klart att det är stort för mig att få det priset. Det har ändå tagit ett tag att liksom få den här superstjärnanivån i SHL. Vad är det som har gjort att det har tagit några år? Nej, men jag har alltid trott på mig själv. Men de tre säsongerna innan har jag inte varit riktigt nöjd. För jag vet att det har funnits mer att ta ut av. Och sen så började jag väl lite i slutspelet förra året. Ja, då, liksom, då etablerar du dig som en toppspelare ändå, måste säga. Ja, och så vaskade vi om lite där i kedjan. Jag kom in med Lindqvist och Sten och det funkar riktigt bra. Och sen så... tog jag väl med mig in i den här säsongen och då har jag flyttat på under hela säsongen. Hur mycket har formen grundlagt i den här hallen, i paddelhallen? Nej, men det tror jag spelar in ganska mycket. Jag älskar att spela bollsport och sådär och jag tycker att även är bra träning fast det är riktigt roligt. Stämmer det att Färjestad inför slutspelet sa att det blir ingen paddel, att du hade ställt dig upp och sa att ja, vad som än händer, jag kommer fortsätta spela? Nej, men det var pannan som vet att jag gillar att spela bollsport och sådär. Jag mår bättre av det så... Han låt mig spela, så det var väl tur. Med tanke på den säsongen, hade du en förhoppning att du kunde vinna det här priset? Nej, men inte från start kanske. Men sen så när det gick, jag kände att det flöt på ganska bra och jag kände att jag kan vara så här bra på en längre tid som jag kanske har varit lite upp och ner innan. Så klart att sen när det rullar på lite mer, då fanns det väl chans. Men vad är som har hittat en jämnhet den här säsongen, att du ändå haft en hög nivå hela tiden? Egentligen ingen dipp alls. Nej, men jag har väl fått en lite större roll i år också när jag producerar bättre från start och såklart med självförtroende. Alltså det speglar in väldigt mycket som en hockeyspelare och det har väl gjort att det har flyttat på mycket bättre. Är det förtroende? Du är ändå en trygghetsmänniska. Är det förtroende som gör att du har tagit det steget? Ja, men såklart. Det skulle jag säga att det jag har fått ett väldigt bra förtroende från ledare och spelare i vårt lag. Och då är det såklart mycket lättare att producera där ute också. Lindqvist och Nilsson och Lindqvist och Nilsson och Blam och Nilsson och Blam. Och det är väldigt snyggt Färjestadsmål till 3-2. Roligast att göra mål eller assist? Jag är inte så duktig på att göra mål, så jag är lite roligare ett snyggt assist. Men du har ofta fått säkert höra skjut istället för passa. Ja, det har jag fått hört ett par gånger, men det var någonting jag har försökt att lagt in i min egen verktygslåda och försöka skjuta lite mer också och bli ett ännu större hot där ute. Här kommer Per Åslund och släpper till Marcus Lillis Nilsson! Ja, vilket genombrott han fick den här säsongen, Marcus Lillis Nilsson. Jag kan inte göra något annat än att lägga märke till att det var i paddelhallen du överraskade honom. Vi hörde ju Dick Axel som kom in mitt i säsongen från paddelhallen. Succé i Djurgården. Marcus Lillis Nilsson lirar paddel, vinner poängligan. Här har vi ju hemligheten till framgång på isen. Ja, och paddelhallen i Karlstad öppnade i början av november. Vi har inte haft paddel, jag bor också i Karlstad. Och han är där frekvent. Även när de spelar tisdag, torsdag, lördag så försöker han få in 3 paddelmatcher. Och då satt väl Färjestad någonstans ner att okej, okay, skaderisken, kan inte spela. Men han sa, jag har aldrig spelat bättre på isen. Aldrig trött i benen, får inte mjölksyra. Så att han har fortsatt spela paddel och framförallt är han väldigt duktig. Men han hittade en trygghet med det, kunde fokusera på något annat borta från hockeyn. Så att det betyder jättemycket för honom, för Dick Axelsson också. Och fler spelare vet att många lag kommer just ha den träningsformen under sommaren och spela paddel. För att få koordinationen, rörelsen, snabba fötter. Hur mycket bättre än dig är han på paddel? Jag har aldrig mött honom. Jag är en riktig nybörjare på paddel. Så att han är ett par, 3-4 nivåer ovanför mig. Ja, du kan nästan se det.
Allvarligt talat. Min analys då där. Kanske var tur att du inte behövde paddel nej, men, för hockeykarriären i alla fall. Stefan som, det är faktiskt roligt där. Stefan som filmade sa han, missa lite nu. Så att, sa han, så. Men Petter då, Marcus Lillis Nilsson, om vi ska prata hockeyspelaren istället för paddelspelaren. Vad hände den här säsongen? Ja, alltså, jag tycker han har liksom gjort bra sedan han kom upp. Han försökte ju länge sedan i AIK, men gjorde ju tre liksom stabila säsonger. Men ändå så väntade man på det genombrottet och man hör talas om hans, alltså det här passningarna som han har haft. Han är ju ett geni har vi sett i år. Men det exploderade ju fullkomligen i år. Och en stor del av hela Färjestads, liksom, vi pratar om att de var väldigt starka i powerplay. Och det var ju Marcus Nilsson. Så att, Han nästan fördubblar ju poängsiffran. 28 i fjol, 5.